Den kinesiska techjätten Tencent har i tysthet köpt en betydande andel av världens största videospelsföretag. Under det första halvåret 2021 genomförde företaget en spelrelaterad affär nästan varannan dag. Bolaget äger 100% av Riot Games vilket innebär att den äger det superpopulära spelet League of Legends. Företaget äger 40 av Epic Games som är hemvist för den stora succén Fortnite. Det har också majoritets och minoritetsaktier såväl som icke offentliggjorda aktier i en mängd andra företag. Any company in China is completely controlled by the Chinese Communist Party and must support the Chinese Communist Party's direction uh, and goals. Casey Fleming is VD for cybersecurity company Black Cops Partners. Fleming says that all technology that comes from China is adapted for to be for warfare. It's weaponized to uh, to weaken the United States and the values of the West.

till exempel barn med pro kinesiska och pro-kommunistiska värderingar. The amount of say that Tencent has in any individual game changes game to game. It's this constant push and pull between what the audience want, what the original developers want and then what the executives want. Josh Drive Hayes är programvärld för Josh Drive Hayes YouTube-kanal där han spelar och recenserar videospel. När det gäller propaganda pro KKP. I don't know if we have any specific proof of that happening yet, or any games that have said they are overtly doing it. If anything like that happened, then the internet, especially sites like Reddit or IGN would likely be reporting on these kind of things. Han säger att Tencent i allmänhet har förknippat med att tjäna pengar. Det låser ofta de bästa delarna av ett spel bakom en betalvägg, vilket spelarna tycker är orättvist.